Inom Moderaterna finns ett principbeslut om att inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Det ställer sig flera kommunala företrädare sig tveksamma till. Så länge som vi sätter en pariastämpel på Sverigedemokraterna så kommer de att få en aura som de egentligen inte förtjänar. I grannkommunen här så har vi revolutionära kommunister i kommunfullmäktige och vi har inget principbeslut som säger att vi inte ska samarbeta med dem. Men egentligen ser jag ingen grundläggande skillnad, så att säga. Varför ska vi välja ut ett parti och säga att vi aldrig kan, så att säga, ha samröre med dem? Det leder fel. Ja, det är så här att det har blivit på något sätt, det är legalt att prata ekonomi eller äldrevård, barnomsorg. Det är inte legalt att prata ekonomi när det gäller flyktingpolitik, migrationspolitik. Det måste bli det. Blivande partiledaren Anna Kinberg Batra upprepar vad hon sagt tidigare. Något intresse att börja tala med SD har hon inte. Partiets politik, den ligger fast. Det är dags att prata med Sverigedemokraterna, säger du. Partiledningen för Moderaterna säger ju att det här är ett parti som vi inte pratar med. Har de fel? Jag ska inte säga att partiledarna har fel, däremot så i Moderaterna så är det helt okej att ha lite olika uppfattning och jag tycker nog att det är dags att ta den här diskussionen. Men sprickan mellan partiledning och kommunpolitiker är tydlig. En majoritet av dessa har ju svarat att man exempelvis vill begränsa antalet flyktingar till Sverige. Hur viktig är integrations- och flyktingfrågan för Moderaterna inför nyvalet? Jag tror att det är näst efter jobben så är det den absolut viktigaste frågan. Och det, när man är ute och träffar folk i allmänhet i ICA-kön och på arbetsplatser så får man den frågan, hur ställer ni er?